Välkomna till recensionen av Unihawk Powerbow 26. Med Powerbow-skaftet så får man power i skotten, tycker jag. Spelar ingen roll om jag skjuter dragare eller slagskott. Får ändå en hög hastighet på bollen. Sen är det så här att Playplus sitter på ett blad som jag personligen gillar också. Jag tycker det är ett blad som passar många spelartyper och som inte har några direkta svagheter faktiskt. Hur är det då med pricksäkerheten? Ja, jag gjorde ett test och detta är take one. En tag. Kul för mig att det där gick bra. Om jag ska ge mig på en analys av skottkraft och precision här så tycker jag att siktet är riktigt bra och kraften är ändå bättre. Sen är jag lite ovan vid bowen längst ner och ibland skjuter jag lite vänster om jag ska vara väldigt kräsen här nu då. Jag tror att detta beror på att kanske att skaftet är i styvaste laget för mig. Jag är ju två nu för tiden. Sen min totala skottupplevelse är dock väldigt positiv. Hårda skott i krysset och det gillar jag. Ja, när man kommer till greppet här då på powerbow så normal vanlig linda upp till. Skitbra. Grått färgpigment brukar ofta vara bra fäste i. Sen kommer det ett one piece grepp. Också jättebra fäste i det. Mellantredjedelen här, inga skarvar eller någonting. Och sen har de gjort en rätt fräck grej här där de kör, de kallar det window grip, you know. Och man ser igenom in till skaftet här, till den här rännan då, som de har på powerbowen. Ser riktigt coolt ut. Jag gillar den, jag skjuter framförallt. Det känns som att jag får ett bra fäste i skaftet och kan trycka till ordentligt. Känsla, balans. Junior har nästan alltid bra känsla och skön balans i sina klubbor och skaft tycker jag. Powerbow väger 250 gram och det har en väldigt välkomponerad balans egentligen tycker jag. Vill man ha den ändå lättare ner till så köper man till ett playblad så tjänar man några gram till. Pass. Var smidig och följsam när du passar med powerbow. Har bladet ganska långt bak i din uppställning så kommer det flyta. Kanske så här fint som det gör för mig och vår prowlighet Tom. Om du försöker passa som du brukar göra med ditt raka skaft hemma då är risken att bollen börjar studsa. Så att det får man vara lite vaksam för. Air Pressure Rail System, de här railsen som går därifrån till dit, styvar upp skaftet här uppe och ser till så att du får en hårdare kick i rätt riktning när du skjuter. Och det har Unihawk testat med höghastighetskamera och massa olika elitspelare faktiskt både på dem här sidan som de har kikat och sett att det är här det behöver förstärkas upp då. Samma sak här nere, en liten sån power rail här också som gör att det styvar upp sig och kickar till när du skjuter. Du får alltså kraften i rätt riktning och bollen får en högre hastighet. Ha det bra!